alla barn, det är jag, den röda pandan Puckins. Idag ska vi göra massa roliga pizzor. Busigt va? Hej Puckins och alla barn, vad kul. Ja, här har vi våran pizzaugn. Och på den här finns det saker vi kan göra. Och lite överallt. Här ska man stoppa in pizzan så den åker in i ugnen. Och så har vi en liten pizzaspade också. Vad säger du Puckins? Ska vi börja göra första pizzan? Ja, det ska vi. Och då måste vi ha deg och den ska vara beige. Så här har vi beige lera. Och den ska man lägga här. Och så måste man trycka lite. Precis, så att den blir lite plattare. Sen så ska vi bara skjuta in den här i ugnen. Så himla busigt. Ja, visst var det busigt. Så här har vi botten till pizzan. Så det blev ju jättebra. Så vi kan lägga den här. Och vad ska vi ha nu då? Vi ska ha röd tomatsås. Så här har vi röd lera. Och vi ska göra likadant som vi gjorde med pizzabotten. Precis, så man får trycka lite. Och så ska vi stoppa in den i ugnen. Jag tycker det är så kul när den snurrar ut så där. Visst är det roligt? Så! Så då har vi lagt på lite tomatsås också. Vad ska vi ha nu då? Jag vill ha ost på den här pizzan. Ja, men det ska vi ju ha. Och vilken färg ska det vara? Jag vill ha ljusgul. Så här har vi ljusgul lera. Och den ska vi stoppa in i den här. Och så måste man trycka lite också. Det ser ut som spaghetti. Så vi delar den och lägger på pizzan. Så, visst ser det gott? Det ser jättegott ut. Men vill du ha någonting mer på pizzan? Ja, det vill jag. Jag vill ha salladsblad. Okej, då ska vi fixa det då. Så här har vi grön lera. Och vi kan ju göra två stycken kanske. Ja, det blir jättebra. Då ska vi ha den här. Och den syns inte så bra, så vi gör den lite snabbt. Så här har vi ett salladsblad. Så, och så gör vi ett till. Vilka fina blad. Ja, visst blev de fina. Vill du ha något mer på den här pizzan då? Ja, det vill jag. Ja, jag vill ha ananas. Och det ska vara gul ananas. Då fixar vi det. Så då har vi gul lera. Så vi gör tre stycken ananas. Och då ska vi använda den här. Så busigt. Så nu har vi gjort klart den första pizzan. Wow, den ser jättegod ut. Men nu gör vi nästa tycker jag. Okej, då har vi pizzadeg till våran pizzabotten. Så den ska vi bara stoppa in här i ugnen. Ja, men först måste man bara trycka lite. Så himla busigt. Eller hur? Så nu är pizzabotten klar till våra nästa pizza. Ska vi ha tomatsås på den också? Ja, det ska vi. Men jag vill ha grön tomatsås. För det är så busigt. Då fixar vi det. Så här stoppar vi in den. Tokigt. Jättetokigt. Så här har vi grön tomatsås som vi lägger här på. Och vad ska vi ha sen då? Sen lägger vi på lite ost. Det fixar vi. Så, nu har vi lagt på ost på pizzan. Och vad ska vi ha mer för någonting då? Vad svårt. Jag vill ha tomater. Så vi ska ha röd lera.
Och då ska vi ha den här formen. Så där, så har vi en tomat. Ska vi bara lägga på den på pizzan. Så gör vi en till. Så där, så vi lägger på den också. Ja, nu vet jag vad jag vill ha mer på pizzan. Jag vill ha broccoli och den ska vara mörkgrön. Då fixar vi det. Så här har vi mörkgrön lera. Och då ska vi ta den här igen. Och här har vi formen så vi kan göra broccoli. Så då lägger vi på broccolin. Vill du ha något mer på pizzan? Jag vill ha rosa räka. Okej, då har vi rosa lera. Och då ska vi ta den här igen. Men nu är det den här formen. Så då ska vi bara trycka lite. Så där. Den blev väl fin? Den blev jättefin. Så nu är den här pizzan färdig. Jag tycker att den luktar jättegott. Visst blev den fin? Nej, nu gör vi min sista pizza tycker jag. Då gör vi det. Så då ska vi skjuta in degen i ugnen. Så tokigt. Jättetokigt. Och då ska vi göra likadant med lite röd tomatsås, va? Ja, det ska vi göra. För den här ska ha röd tomatsås. Då trycker vi in den. Så busigt. Jättebusigt. Så där. Och sen så tar vi lite ost också. Så. Men nu Puckins, vad vill du ha på den här pizzan? Jag vill ha orangea korvar. Vad tokigt. Här har vi orange lera. Och då ska vi se vart vi har formen. Den är här nere. Så vi fixar dem lite snabbt. Så där. Så nu har vi gjort två stycken orangea korvar. Så lägger vi på dem där. Och vad ska vi göra mer då tycker du? Jag vill ha lite tokiga gröna saker. Lite hjärtan och blommor och en kringla. Okej. Och de sitter här så man ser inte så bra. Så har vi ett grönt hjärta. Som vi lägger där. Och nu ska vi göra en liten blomma. Så där. Och så ska vi göra en liten grön kringla. Och den är där. Så. Så himla busigt. Så nu är den här pizzan också klar. Visst ser den god ut? Så busigt. Oj. Nu ska jag käka upp de här pizzorna. Så får vi leka tillsammans en annan dag. Hej då.